Då ska jag välkomna Fredrik Hermansson från Vinogi som ska presentera hur man delar uppgifter direkt i Classroom. Så varmt välkommen, Fredrik. Tack. Tack, Martina. Oj. Fredrik heter jag, jobbar på Vinogi. Och jag kommer berätta snarare om hur man kommer kunna dela uppgifter rakt in i Vinogi mellan till Classroom. Det är så att vi bygger om vår plattform, så att det här blir första tillfället som vi visar överhuvudtaget en demo på den här plattformen. Så att det är vi väldigt nöjda med. Jag vill peka lite den här nere. Vi är ju ett företag som jobbar med Google när vi jobbar med vår administration. Så att vi är ju hållit på med det här 10 år, så hela vår struktur är en Google-struktur då. Så att vi gillar ju Google jättemycket på det sättet också. Som sagt, jag heter Fredrik och jag jobbar som implementerare, Customer Success Lead på Vinogi. Och hjälper ungefär 130 kommuner och använder vårt digitala läromedel. Bara kort, vad är Vinogi för någonting? Vi är ett flerspråkigt digitalt läromedel och vi skriver små korta filmer, animerade filmer i åren 4-9 primärt, men används egentligen i alla skolformer. Och de här filmerna tar vi sedan och översätter till upp till 15 språk då. 14 ämnen finns vi och de här 15 språken, och det byggs på hela tiden. Så. Senast är att vi har plockat ut gjort svenska som andra språk som mitt eget också då, så låg de svenskan förut. Så här, jag var här förra året, precis för ett år sedan, och pratade i era monter då. Och vad som händer då är att jag slutar med det här. Att vi har en integration på gång med våra nya plattform som vi håller på att bygga. Den börjar närma sig lansering nu och vi har fått till en bra integration. Vi gör de sista handpåläggningarna på detta. Så att jag tänkte så här. Jag har lite med programmering att göra, så att jag kommer inte gå ut live för att vara helt säker på att det fungerar. Så jag har gjort en liten demo som jag har spelat in här då. Så att här kommer en 4 minuter lång liten film om hur det här fungerar. Och det kommer börja med hur man skapar en uppgift i Vinogi, vår nya plattform. Och sen så hur integreras det med Google Classroom. Så håll till godo. Så kan vi se. Då så. Då ser ni det dels lite annat färgsnitt, ni som känner till Vinogi. Och här går vi in och så ska vi då söka upp en av våra 1500 ämnesfilmer. Och här hittar vi en som handlar om atomer då. Sen så vill man skriva in lite data till sina elever. Och ni som använder Vinogi möjligtvis känner igen detta. Det är ganska så likt, så som man jobbar nu redan. För man vill ju känna igen sig när man gör sådana uppdateringar. Så att man vill också lite nya grejer, som till exempel sätta label för att hålla reda på sina utdelade uppgifter. Man kan dela ut quiz som vi har, och man kan dela ut videos i programmet. Och sätta en tidsinställning då, för när eleverna ska vara klara med uppgiften. Och vi har lite förinställda tidsaspekter också. Och man kan även skriva en liten beskrivning. Vad det är man sysslar med, kanske länka en länk till någon annan. Information som man vill ha till eleverna, eller instruktion. Och efter det så skapar man då en uppgift till sin klass, eller enskilda elever, eller till en liten grupp som man har skapat, som man också kan göra in i programmet då. Det lägger sig som en draft, utkast, så man vet att man kan dubbelkolla den. En annan nyhet är att man kan ta multipla filmer och lägga i samma uppgift. Vi hade bara en uppgift åt gången förut. Och här är informationen, så jag ser att rätt information går ut till mina elever. Trycker på generera länk. Och en gång till generera länk. Och nu är uppgiften live då. Och
här ser jag då att samma information, att det är videoquiz som eleverna ska göra i sin uppgift. Men längst upp till höger här då så har vi lite sätt att dela den här. Man kan dela med en QR-kod då, det är en nyhet. Man kan dela med en fysisk kod som man kan skriva in. Men man kan också då dela till Google Classroom med en direkt integration. Och när man trycker på Google Classroom så har jag ju kopplat ihop mig med mitt Google-konto. Mitt befintliga Google-konto. Och jag har en liten klass som heter Test. Titeln kommer med, instruktionerna kommer med. Och när vi kommer ner lite så kommer väl länken med direkt in. Och sen ni som använder Google Classroom vet ju att man kan göra lite andra. Man kan sätta poängsättning. Man kan här också välja vilka elever som ska ha uppgiften i min klass. Och som sagt, man kan sätta lite poäng. Och göra lite inställningar. Det som inte följer med, som är vårt sista uppdrag här, det är ju att datumen ska sättas in. Så för närvarande behöver man sätta den även då i Google Classroom. Så det hoppas vi. Men vi pratar ju med våra vänner på Google här och försöker hitta en lösning på detta. Och man också kopplar till ett ämne in i Google. Och sen tilldelar man sin klass in i Google Classroom. Och sen kan man då gå tillbaka till sitt klassrum och så kan man titta lite grann så att allting ser rätt ut. Och som sagt, här är ju, här känner ni igen alla Google Classroom-användare. Hur enkelt det är. Så att vi jobbar hårt på vi jobbar hårt på att lansera det här såklart, och det är några sista detaljer, och jag kan inte riktigt säga när plattformen kommer på plats. Man kan ju fortfarande dela så som jag visade förra året, när man kan kopiera en länk, och men då är det fler steg in i Google Classroom såklart, och det är det som är, ja, vi har fått från många av våra användare, vi motstår direkt integration, för vi jobbar mycket med Google Classroom. Det är det man lever sitt liv och delar sina uppgifter, och så då försöker vi naturligtvis leverera det till våra gemensamma användare. Så, är det någon som har någon fråga på det kanske? Nej, det var såklart. Jag får tacka min kollega Aaron som gjorde den fina filminspelningen här också. Vi ska se. Ska jag så här. Jag hade någon mer slide här. Så. Såklart. Vi gillar ju att prata med lärare. Så att, hör av er i sociala medier eller direkt till oss. Och ställ frågor och kolla vad vi gör. Och jag heter Fredrik som sagt. Så hör av er. Så. Det var det. Stort tack Fredrik för detta spännande nyheter. Vi ser fram emot detta. Ja. Så vi tackar Fredrik för idag.